Fattig flicka stack en dag från mor och far, för att inte ligga dem till last som kvar i hemmet var. Mamman sa, det duger ju inte att vara fattig, här i världen måste man vara rik. På arbetsförmedlingen fick hon ett jobb som strutbagare på en glassfabrik. Den sommaren var mycket varm och glassen den försvann. Flickan slet så svetten rann, så mycket som hon hann. Mamman sa, nu tjänar du väl massor med pengar när affärerna går så bra. Men de enda som verkligen tjänade något, det var aktieägarna. Så detta hände på 40-talet och klimatet det var ganska hett. Folket tjänade kapitalet som rätt och slätt växte sig fett. Frös och när vinden ven längs glassfabrikens vägg, till skillnad från bagaren vid nästa bord med både bättre lön och skägg. Flickan tänkte, vi bakar ju precis samma strutar, det enda som skiljer oss är vårat kön. Men han har råd att hålla sig varm, för honom ger dem bättre lön. Och glassen var inte särskilt bra, men lönerna var små. Och utav en enda liten fabrik så hade det snart blivit två. Flickan tänkte, tack vare allt mitt slit så växer både produktionen och profiten. Kapitalisterna smörjer kråset medan jag går omkring här i skiten. Så detta hände på 50-talet och klimatet det var ganska svalt. Folket tjänade kapitalet som tog betalt tusenfalt. En dag kom 10 tidsstudiemän med tidtagare ur och block och klockade strutarnas tillverkningstid med både lock och pock. Personalchefen sa, min flicka, du har alltid varit duktig, nu måste du vara tapper. Du är nu gammal och långsam, vi får sänka din lön, du får gå på bordsplan och plocka papper. Och våt av vårens bleka regn men hård av förakt gick hon då till fabrikens chef och ställde krav på makt. Chefen myste, du kommer ju som på beställning och löser oss ur vårat bryderi. Du är som klippt och skuren som kursledare i företagsdemokrati. Så detta hände på 60-talet och klimatet det var ganska svårt. Folket tjänade kapitalet som kort och gott levde flott. Sen varken bar eller brast, tålamodet var slut men flickans beslutsamhet var fast. Flickan sa, nu får vi inte längre låta oss styras av denna fruktansvärda gamla glasspamp. Men på fackföreningen talade man om samarbete, inte klasskamp. Och glassen blev sämre, fabriken gick bättre, blev multinationell. Behandling lovades den som lovade att vara snäll. Flickan skrek, vi måste ta makten i våra händer och krossa kapitalismen. Snön föll vit när de fördes bort av svartklädda polismän. Och detta hände på 70-talet och klimatet det var ganska svalt.